Inslaget presenteras av Intersport och Room Apartment Hotel. Jag var 6 år första gången jag stod på scen, och sen startade jag min egen revy tillsammans med Bengt. Och det gjorde vi 1976. Så då kan du väl själv räkna ungefär, va? Jösses vad gammal man börjar bli. Ja, vi håller på med de sista repetitionerna inför Västeråsrevyn. Och nu är det liksom skarpt, nu är vi inne i skarpt läge, om man säger så. Nu är de sista dagarna då det händer ju väldigt, väldigt mycket med när man jobbar med revy på det sättet, eftersom det är korta nummer. Och så man måste, nu måste man ju sätta ihop det så att det ska fungera på scenen och så vidare. Så här. Den heter Allt nu. Och vi tycker väl det speglar lite grann samhällsklimatet, att man vill ha precis allting nu. Alltså det gäller inte, man ska kunna, samtidigt som man springer ett lopp så vill man egentligen vara i mål och redan ha segrat. Alltså man ska ha allt nu. Ja, jag tyckte det låg lite i tiden. Hur har 2016 varit? Har det varit ett svårt år från ett revyperspektiv? Mycket av det som har hänt är ju väldigt, väldigt sorgligt. Så är det ju. Vi lever ju i en värld där folk dör inför våra ögon varje dag. Men vi måste ju försöka betrakta det också ur den synvinkeln och sen sätta på något sätt någon slags filter på det och berätta det ur ett underhållningsperspektiv för att lära känna oss själva och vad tycker vi om detta och så vidare. Så det är ju en massa, ja. Vi pratar ju till exempel om att Ryssland, det är risk för att Ryssland invaderar. Men kommer man hit så får man kanske se hur det ser ut, och då behöver vi kanske inte vara så jäkla rädda längre. Det vi försöker göra är att ge en bild lite grann av vad som har skett i samhället, i litet och i stort. Men jag menar, det lokala samhället och vad det händer i det lokala samhället har ju blivit mer och mer marginaliserat. Så att vi försöker ge en bild av vad som har skett i Västerås, i Sverige och i världen. Ja, det är sista numret. Har du någon revy eller något årtal som du minns speciellt själv som ligger varmt om hjärtat? Nej, det är ju alltid den kommande. Det är ju alltid så det är på något sätt. Och det är så man fungerar. Det som har varit, det har man glömt. För nu är det detta som gäller och så vidare. Så att när man håller på med det här så måste man vara väldigt mycket i nuet. Det är sällan man ångrar att man har gått och sett någon teaterföreställning i sitt liv. Jag har då aldrig gjort det. Sen betyder inte det att jag tycker att allting är jättebra. Men jag har aldrig ångrat ett teaterbesök. Alltså, men jag tror ju det är viktigt. Jag är ju så vansinnigt naiv, så jag tror att det är någonting. Det där att samlas ett antal människor i en salong där vi gör någonting tillsammans. För här är ju publiken väldigt, väldigt betydelsefull på, alltså inom teater och scenkonst överhuvudtaget. Så att det är någonting som är väldigt mycket, alltså som är väldigt speciellt med teater. För det sker nu och här, och det kommer aldrig igen. Inslaget presenteras av Intersport och Room Apartment Hotel.